Tröst för Helsingborg så är det ju faktiskt så att i de fem matcher som har spelat så här långt så har båda lagen i Helsingborgs matcher gjort mål i alla de där matcherna. Så fem matcher för Helsingborg. Men inne i Helsingborg-bollen, Benyu. Han får tillbaka från Gero möjligen. Alhaji Gero. Benyu igen. Nu gör Max Svensson på utsidan. Riktigt stora räddningar och ger liksom Örebro möjligheten till en bra öppning. Titta vad Benyu. Ja, hittar ytan. Stoppar det försöket. Benyu öppnar yta för Sjöberg. Som han kom med sig. Benyu. Max Svensson, Max Svensson. Eriksson som fångar upp. Tillbaka på Svensson. Nästa lyftning. Come on.